Jenny Karlsson och Muni i rosa. Lila, sista ekipaget in i denna grenen, Eva Björndal och Seivor, välkommen. Och då påbörjar vi bedömningen i valfritt tempotölt, varsågoda. Jag ska se vad de får poäng här sista. Jag går och pratar lite med. Nej. Eller ska jag hjälpa? Nej, men gör det. Vi tar dem av igen. Då får ni övergå till att visa arbets till mellantempo trav. Varsågoda. Okay.